Vi har varit tillsammans i 30 år. Och på vår första resa då åkte vi till Lyngenalpen. Efter en dags vandring så skulle vi slå upp tältet. Det började bli kallt så vi tog fram våra varma jackor. Och då visade det sig att vi båda hade likadana gula fjällräven-expeditioner. Det var 30 år sedan.